Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Nu ska vi köra en Imperial Stout på 9,5%. Och fan, en bucklig för fan. Jag vill ha pengarna tillbaka. Skitsamma. Nej, men jag såg den här på Instagram och skumkronan såg så jävla fyllig, lite brunfärgad, tydliga bubblor. Den såg riktigt jävla trevlig ut. Och den är ifrån Grand Teton Brewing, USA. Black Cauldron. Och cauldron, det betyder gryta. Kittel betyder det. Och jag har lärt mig från The Black Cauldron. Taran and the Black Cauldron. Lyssning från 1985. Riktigt mörk alltså. Till och med på svenska så kör de pratar om Satan och han, den hjärtlösa Satan och han ska väcka de kittelfödda. Jag klipper in här så får ni se. Jag tycker det är så brutalt. Se, vilken modig och vacker trupp. En grispojke, en kökspiga och en utbränd trubadur. Ni kanske gärna vill se vad ödet bär i sitt sköte för er. Härmed kallar jag min armé av döda. De kittelfödda. Ja, som ni kunde se. Trevligt. Men vi kör här nu och burken är fan bucklig alltså. Ja, men jag häller upp. Trögflytande, tar tid. Så, trevligt. Där har vi den. Så. Ja, inte lika tydlig skumkrona som tipset på Instagram hade, men så kan det vara. Det ska vara rom, russin, pumpernickel, muskovado, socker, kaffe. Och det skulle vara en ton av rök, det gillar jag. Och så lite andra ingredienser, kommer jag ihåg. Så jag hoppas att det här kan vara en trevlig upplevelse och den jäveln ska jag ta. Kaffe. Lite rökig. Lite choklad. Lite söt på vissa ställen. Ja, men tydligt här. Imperial. Vi kör. Nästan lite klärtkaka, men ändå inte. Inte för... Alltså den är på väg att bli lite kladdig, men den stannar av och det blir, och så blir det blir nästan som att det blir en liten klärtkaka som blir torr brownie och sen tar slut. Och det är bra, för det får inte bli för jobbigt. Ja, nu värmer gott i bröstkorgen här, känner jag. Jag känner att den påminner om svarta malen, som jag tycker väldigt mycket om. Men den har lite rågig och sen lite chokladig kaffe som drönner iväg lite. Och sen halten där skiljer över 3% mellan de två. Så den har ju en upphöjande smak rent generellt av de ingredienser som kommer fram. Och alkoholen hjälper ju till. Så. Ja, ganska bastant. Tycker att den har fokus på kaffe, lite rostat och choklad. Och blir lite efterrätt känslig. Eller vad säger, en känsla av efterrätt. Men ändå inte. Ja, jag tycker den är bra.
Jag tycker att den får 4,25 för att den värmer gott. Den har olika ingredienser som jag uppskattar och det drar inte iväg från bara en ingrediens, utan det är en tydlig liksom fastspänd smak helt enkelt. Ja, så är det. 4,25. Gå på gång sen.